är det advokat. Måsa Bred var klar, eller hur? Ja, klart. Так, адвокат Терпешев закончил. Gustav Andersson. Пожалуйста, Кристофер Андерсон. Tack. Спасибо. Ja, Ruslan, du har ju beskrivit att du aldrig hade för avsikt att Вы писали, genomföra det här uppdraget om att ta livet av Tomso. у вас, ну, собственно, не было никогда такого намерения лишить Томсо жизни. Не было. Nej, jag hade inte det. Gjorde du några undersökningar eller hade du några funderingar? För du har ju beskrivit att det skulle vara ett allvarligt försök ändå för att det skulle se ut som du verkligen hade försökt. Вы описывали, что, ну, когда вы будете делать эту попытку, она должна действительно выглядеть правдиво, как будто бы вы действительно пытались. Gjorde du några egna undersökningar hur du skulle kunna gå tillväga för att orsaka skada men ändå inte orsaka hans död? Делали вы сами какие-то расследования, выясняли ли вы, каким образом вы сможете нанести ему травмы, которые выглядели бы серьезно, но в то же время, чтобы не лишить его жизни? Да, конечно. Ja, visst, absolut. Я смотрел в интернете, Jag tittade på internet. куда нельзя наносить удары человеку. Vart ska man inte slå en människa? Och vad kom du fram till för slutsats då av den undersökningen du gjorde? Vart kom du fram till att du kunde slå honom då? И в результате-то к чему вы пришли после того, как вы по интернету это все искали? Куда не надо было бить? Самая опасная точка – это висок. Den mest farliga punkten är tinningar. Область носа. Och i näspartiet. И затылок. Och i nacken. Ja. Uh-huh. Och bara då om du ska beskriva, vi har ju bilder på hans skador här. Вот фотографии его травм. Var någonstans var det du träffade med det här slaget? Куда пришелся этот удар? В верхнюю часть головы. Det var gässan. Och gässan, är det den skada som jag visar här nu? Вот это та травма, которая возникла в связи с этим ударом. Да. Ja. Det var där du träffade med det här slaget? Туда пришелся этот удар. Да, по верхней части головы. Ja, det var liksom uppe i huvudet. Ja. Och då tänkte du att risken med att slå honom här med den här hammaren inte skulle orsaka hans död. И мысль была такая, да, что если вы ударите его молотком именно туда, это не приведет к его смерти. Да. Ja. Du har också beskrivit att det var ett snett. Du slog liksom snett med hammaren. Вы также сказали, что удар был по косой. Да, по касательной. Ja, det var så att det var snett. Ja. Och det är det som orsakar den här skadan vi ser här nu. Det är du säker på? И вы уверены в том, что вот то, что мы видим на фотографии, это травма, это и есть результат этого удара. Да. Ja. Sen sa du också här att du planen där du tänkte var att du möjligen skulle slå ytterligare ett slag. И план был такой, что, возможно, вы нанесете еще один удар. Да. Ja. Men det hann du aldrig göra då alltså? Но вы так и не uspели нанести больше никаких. Nej. Men sen beskrev du också här hur du höll alltså hammarens vassa sida mot hans nacke för att förhindra det angreppet som han gjorde på dig. Så
kan det ha orsakat de här skadorna? А дальше вы сказали, что вы перевернули молоток острой частью и пытались парировать его нападки на вас. Может такое быть, что вот то, что мы видим на этой фотографии, именно это и явилось результатом вот этих ваших действий молотком? Да, Я конечно. абсолютно. Потому что он сопротивлялся и из stороны в stорону, и поэтому, может быть, поцарапало. Därför att han visade motstånd och krängde med hela kroppen och det är därför det är sådana rispor. Ja. Mhm. Om jag har förstått det rätt, och när du utdelar det här första slaget snett träffande då uppe på hans gässa, så gör han någon typ av sparkrörelse som träffar dig i huvudet. Так, правильно я понял, что когда вы нанесли вот этот первый удар молотком ему в теме, то он вас каким-то образом пнул, и этот пинок пришелся вам по голове? Не по голове, по лицу. Inte mot huvudet utan i ansiktet. В область челюсти. I jämn höjd med käken. По левой стороне. På vänstra käke. Okej. Ага. Och är det det som gör att du ramlar i sängen över honom? И вот это привело к тому, что вы упали на него в кровати. Stämmer? Ja. Då sen ett par frågor om det som har varit under den här rättegången, alltså hela processen. Так, еще пара вопросов, которые уже озвучивались в течение всего этого заседания. Vad är det som gör att du den 13 maj väljer att berätta exakt som det här, allt som har hänt? Расскажите, пожалуйста, почему вы именно 13 мая принимаете решение рассказать о том, как все бы это было? Мне долгое время не давали звонить близким. Under väldigt lång tid så fick inte jag möjlighet att ringa till mina nära och kära. Я не знал, что происходит в окружающем мире. Jag visste inte vad som händer i omvärlden. И я решил рассказать, потому что рассчитывал, что мне дадут убежище в Швеции. Och jag bestämde att berätta för att jag hade en tanke att jag kommer att få asyl i Sverige. И я не знал, что девушка тоже была задержана. Och jag visste inte att tjejen satt också häktad. Och anledningen till att du söker asyl, för ja, det framgår av din personalläsning att du har gjort det, men vad skulle hända om du skulle utvisas till Ryssland? Так а какова причина того, что вы подали заявление о предоставлении убежища? Что вы думаете с вами произойдет, если вас депортируют в Россию? Произойти может много чего, но Det är mycket som kan hända. Är du rädd för ditt liv? Вы боитесь за свою жизнь? да, конечно. Я visst. Ja, stanna där, tack. Спасибо, у меня все. Vi ska höra om advokat Ulf Andersson. Адвокат Nej, inga frågor. Andersson? Нет, у меня вопросов нет. Åklagaren påstår att han först då fick han 10 000. Och det är en sak som står lite ute nu. Om jag förstod det rätt så var det så att du erbjöds 10 000 för kartläggningen av den här personen i Europa. Правильно я понял, что вам предложили 10 000 за то, что вы будете наблюдать за этим человеком в Европе? Да. Stämmer? Sen har du också fått pengar i olika omgångar som kanske motsvarar runt 10 000 euro. Ну, потом вам давали еще несколько раз деньги, общая сумма 10 000 евро. Мне разом никогда не давали 10 000 евро. Jag har aldrig fått 10 000 på en och samma gång. Nej, jag frågar om man lägger ihop de här olika posterna så får man någonting som liknar 10 000 euro.
Да, но если сложить все те суммы, которые вам в результате дали, это составит где-то 10 тысяч евро? 7-8 тысяч, да. 7-8 snarare. Okej, Но эти деньги, как и обговаривалось изначально, они не будут отминусовываться от 10 тысяч евро, потому что эти деньги на дело. Men från början så var överenskommelse att de här pengarna som jag har fått löpande, det ska inte dras av från de här 10 000 för att det skulle vara omkostnader. okej. Och sen när uppdraget konverterades från att vara ett kartläggningsuppdrag till att Tumse skulle dödas, då var det så att du erbjöds ytterligare pengar om du skulle genomföra det uppdraget. Скажите, пожалуйста, а потом-то, когда это задание было видоизменено, и уже в ходе нового задания вы должны были убить Тумсо, вам предложили какую-то другую сумму дополнительно? Да, 50 тысяч евро. Ja, 50 000. Я об этом говорил на допросе. Och det har jag berättat på förhöret. Ja, och bara så att det blir klinkande klart för mig också. Vem var det som erbjöd dig de pengarna Кто предложил вам эти деньги? Имран, Имран. och var var ni då någonstans? Где вы находились? в Швеции. И Sverige. Okej. Och har du egentligen, som du ser det, så är dina uppdragsgivare fortfarande skyldig dig 10 000 för kartläggningsuppdraget och 50 000 för attacken. Du har egentligen bara fått ersättning för dina omkostnader, menar du? То есть я правильно понимаю, что получается по концовке, что вам должны 10 000 за то, что вы рекогносцировали это все на месте, и 50 000 за нападение. То Нет. есть получается, что те деньги, которые вам выдали, это те самые деньги на дело, а вы никакого возмещения не получили. Я никаких денег не получал. Jag har inte fått några pengar. И Да. я должен был получить за то, что я должен был помочь Имрану, я должен был получить 50 тысяч. И För det att jag skulle hjälpa Imran, det skulle jag få 50 000 för. И потом, когда в Москве мы с ним встречались, он не разговаривал то, что будет больше денег, он также говорил, что будет 50 000 евро. Och när vi träffades i Moskva, då pratade han inte om att det skulle vara ytterligare pengar, utan han pratade om 50 000. Okej. Och av alla de här biljetterna som har knutits till uppdraget, Grosny fram och tillbaka 2 gånger, Italien, Köpenhamn, tågresor, flyg till och från Moskva. Har du betalt några av de biljetterna och i så fall vilka? Скажите, пожалуйста, а вот эти все билеты, 2 раза в Грозный, туда и обратно, Италия, Копенгаген, билеты на поезд, из этих билетов вы сам что-то платили? Единственное, за что я платил, это за билет на автобус Det enda som jag betalade för, det var bussbiljett с Москвы до Грозного. mellan Moskva och Grozny. Och resten har dina uppdragsgivare betalat? Остальное оплачивали они. Да, Ja. Och samma sak med hotellvistelserna? И отели. да. Ja. Och de här inköpen på Ikea och sånt där då? И вот эти все покупки в Икее. Да, это все мне выдавал Имран. Allt det här fick jag pengar för. Okej, då stannar jag. Все, спасибо. Då så, då är förhöret slut. На этом Ja, допрос закончен. Någon kompletterande bara А, med det еще där. дополнительный вопрос. Om jag förstod det rätt, när du väl återvände till Ryssland och ville avbryta alltihop det här, alltså i första tillfället, Когда вы первый раз вернулись в Россию и решили все это дело прервать, så tyckte jag så att du struntade i alla pengar. Du ville inte ha 10 000 euro. мне кажется, что вы что-то такое говорили, что вы решили отказаться от этих денег, сказали, что этих 10 000 вам тоже не надо. Да, конечно, я ему написал, что договор со своей стороны я выполнил, и деньги мне за это не нужны. Jag har skrivit att jag har fullföljt min del av avtalet, men jag behöver inte få betalt. Exakt. Также я написал, Все, что спасибо. Det var så jag kommer ihåg det. Ja, tack. Ага, все, спасибо большое.